Det känner jag igen då. Det är mot Edsbyn då. Det är Joel Lundgren som ligger, han känner jag igen. Han hånar jag nog ganska bra. Men du, hur många tror du jag känner igen dig ute på gatorna? Nej, det är nog inte många. Inte här i alla fall. Vi ska hem på utsidan. Jag tror inte. Men är det Karlstad? Ja, kanske. Jo, där är det nog fler. Och namnet? Ja, där är det nog fler. Vi får kolla på den här haken där nere, där känner jag igen. Vi byter sida då. Över dit. Kjell Kruse. Visst är det ett namn som sätter sig? Idag är han hockeytränare i Division 3-klubben Hagfors Viking. Då skyttekung och bandyprofil. Och en av flera stjärnor i ett av Sveriges främsta klubblag genom tiderna. Baltic. Karlstadklubben som vann 6 raka SM-guld i början på 80-talet. Och totalt 9 under storhetsperioden. Ska jag sätta på mig den? Inte speciellt snygg. Ska du inte köra den idag då? Nej. Nu är jag ju hockeytränare, då måste man ju ha caps. Ja, jag har caps. Får inte ha hjälm? Nej, hjälmen, det är bara fånigt. Har inte speciellt snygg den. Är det skallen som har växt eller? Ja, jag tror det är det. Eller käkar det här, för det var det tryckte mest. Visste ni förresten att de tog namnet Baltic genom att slå ihop namnen på de brittiska fotbollsklubbarna Bolton och Celtic? Ja, hur som helst. Dit kom Kruse från lilla Lesjöfors 1982. Ja, men när jag kom dit, vet du, jag kom dit när jag var 17 år. Och så spelade alla i landslagen när jag kom dit. Så det var ju liksom inte, var aldrig frågan om att jag skulle få spela något. Utan jag fick ju liksom vara med och i stort sett och sitta bredvid och plocka böller och fylla saft och göra sådana grejer. Jag fick ju aldrig vara med i början. Men man lärde sig ju väldigt mycket. Och då var det en del stora spelare, ja, i klubben men, redan? Som all var ju, som Ola Johansson och Pino Ramström och all det där. Det var ju, ja, hela landslaget spelade ju Baltic när jag kom dit. Och det är klart att det är inte så lätt att ta sig en plats då när man kommer 17 år och från byn eller från Lesjöfors. Det var ju tufft. Men sen så lärde man sig mycket och det, sen fick man ju väldigt mycket chanser. Och sen är det ju en stor fördel att spela i bra lag. Man, det är ju lättare ju mycket mål i ett bra lag än att ge mycket mål i ett dåligt. Ja, det är lite kul. Vi har ju en nybildad damlag också. Ja, jag ser det. Så vi kör match nu mot Småttingen då. Är det jämnt det här eller? Jag tror nog Småttingen är bättre. Men du, är någon av killarna i laget som kommer ihåg det som bandyspelare? Nej, det tror jag. Inte en jäkla? Nej, det tror jag. Det är skam. Nej, för dem är jag nog, tror jag, någon sån här hockey. Det är bara hockey? Ja, jag tror det. Jag vet inte, vi kanske ska fråga någon, men någon som vet om jag spelar van. Jag ska få göra det, tror jag. Ja, vi avbryter om det. Ja. Och spelar det. Jag ska sätta på mig lite kläder. Och så här inne, ni kan väl gå in till spelare annars, så får vi se. Vi sitter här inne. Här sitter du. Jag får med att du hade Guinness-rekordet. Ja, det stämmer. 14 år och 240 dagar eller vad det är. När jag debuterade allsvenskan. Men jag var ju ganska välväxt när jag var liten. Jag tror inte att jag växt så mycket de sista åren. Men står sig det rekordet fortfarande? Ja, det tror jag det gör faktiskt. Så det är den yngsta som har debuterat i Allsvenskan? I Allsvenskan. Ja. Så att, det är stort. Ja, 79. Så jag spelar ju i Allsvenskan på 70-talet, på 80-talet, 90-talet och 2000. Så det är ju egentligen 4 decennier i Allsvenskan, fast det var ju precis på håret. Men var det viktigt för dig att få in det där 4:e decenniet? Nej, det vet jag inte ändå. Nej, jag slutade ju egentligen, kan man säga, lite tidigare, men så var det en lite halv comeback, så där som det brukar bli när man har svårt att sluta. Och sen så blev det att vi flyttade hit och så kom hockeyn in och jag spelade ju faktiskt hockey några säsonger sen på slutet. Och det var ju lite annorlunda, men måste med på skoj. Hur gick det då? Manny, gjorde ni? Vad blev det då? 7-1. 7-1? Gjorde ni några mål då? Nej. Joho! Du Kjell, jag tänkte bara kolla en grej. Ni kör lite annorlunda matchtryck här än vad man ser i övriga. Alltså, är det så? Nej, jag vet inte vad jag... Ja, nej, det är en lotteri. Det har vi inför varje helg. Det är Hammar som sköter. Vi startar upp med lite pucklek och sen så kör vi den här med baklänges först. Få pucken, ta med sig pucken, lägger ner den. Får jag fråga, är det någon som har koll på Kruses bandykarriär här inne? Nej. Jag har koll på. Det är ingen som vet nåt.
Det är fler som har koll, för han som hjälper mig, han har spelat hockey i sitt liv, men han börjar med bandy i år. Alltså, ja. Så du får stötta honom? Han har bättre koll på kanske. 5 SM-guld och 2 skyttekungstitlar blev det för Kruse och fortfarande har en Baltics klubbrekord i flest gjorda mål. 480 stycken. Men han var väl inte direkt känd för att slita i defensiven utan höll sig mest på motståndarnas planhalva. Och trots succén i klubblaget så har han inte fått spela en enda VM-match för landslaget. Men det var väl kanske, jag var nog inte riktigt komplett. Eller liksom just det med att de ska liksom jobba hårt överallt. Och så fanns det ju konkurrenssituation då, var ju enorm. Men det fanns ju hur mycket bra spelare som helst i de andra lagarna också. Och de var ju lite bättre än mig. Så det var väl, ja. Det är klart, viss gånger så ville man säkert ha varit med. Men man måste ju välja också. Och hur många landskamper blev det? Ja, jag spelade 45 landskamper ändå. Så det gjorde vi. Men jag spelade väl 70% är väl mot Norge kanske. För det blev inte några VM? Nej, jag spelade den här lilla VM där som är i Malland. Då fick jag spela 3 stycken. Då. Ja. Så att, det svider det lite grann då, inte ha något av de här VM-gulden som plockades? Ja, det gör det väl. För jag var ju med ganska tidigt. Jag var ju med redan när jag var 17 år och var med i första trupper och sådär. Så att, visst gör det väl det. Men samtidigt så är ju konkurrenssituationen var ganska stor. Så att, och det, så det var inte så lätt att ta sig med heller. Men allt var ju inte en dans på rosor. I början på 90-talet blossade en stor spelskandal upp i Sverige. Där bland annat Baltic-spelare misstänktes ha varit delaktiga i läggmatcher. Expressen, som gick ut med uppgifterna, anmäldes men de friades faktiskt på alla punkter i Stockholms tingsrätt. Nästan 10 år senare när fallet var preskriberat framkom det ändå uppgifter att det hade förekommit läggmatcher. Men Kruse, ja, han hävdar fortfarande sin oskuld i fallet. Det är väl alltid mycket synpunkter hit och dit och det är konstiga resultat och så har det väl varit genom tiderna. Men jag tror att det skulle nog vara hemskt svårt att kunna organisera något liknande, liksom att det skulle gå där. Så från din sida, det var inga läggmatcher? Ingenting som en annan hade någon kännedom. Och sen, samtidigt så är det ju så att en målskytt är ju beroende av all. Jag menar, man gör ju inte mål själv i en lagsport, det går ju inte. Nej. Utan man är beroende av att det funkar med all. Annars så skulle jag aldrig ha gjort några mål om inte jag spelar med en bra spelare. Det skulle jag aldrig ha gjort. Där och där. Alla 4 blå. Men så här grabbar, här. Vad är personlig målsättning då? Är det att stå i ett elitseriebås någon gång framöver? Nej, jag tycker liksom att det är kul att när man... För jag är ganska som person att jag vill liksom ge mycket energi till andra. Så länge som jag får energi från spelare, då tycker jag det är kul, då kan jag vara med. Men den dagen när det slutar, då slutar jag nog själv. Så. Ja, men om man hela tiden tar de här trappstegen, ja, så kanske du står där nere i Löfbergs. Nej, det kan jag säga. Att jag har varit i Löfbergs lilla några gånger, men då har det varit med parklagarna. Jag tycker det räcker. Så att jag vet ju vilken tuff situation de har, de som är tränare. Att det är ingen dans på rosor, det är inte. Men att hålla på den här nivån och utbilda och lära. Som jag säger, ungar och spela hockey, det tycker jag kan vara kul. Så om jag frågar dem där nere om de är ungar så håller de med. Då får jag stryk.